Tjena! Idag tänkte jag vlogga i skolan. Just nu är ni i mitt skåp. Det är jätteorganiserat, jag är inte direkt en organiserad person. Klockan är typ strax efter 7, eller typ 7:20. Jag brukar vara ganska tidigt för jag får skjuts av min värdmamma. Jag skulle kunna gå, men vem orkar? Det är en massa så här affischer uppsatta för att vi har en massa så här, röstningar just nu om typ klassrepresentant. Och sen så är det också val för typ most athletic, mest school spirit och... Jag är då nominerad i kategorin mest stylish. Det är lite kul. Nu är jag på väg till art. Jag har precis satt yearbook och vi typ satt och kollade på gamla yearbooks och tittade på lite olika design som vi ville ha. Okej, do it! Redo, I do have a painter. What? That's a good question. It's nearly gone. Okej, så det var nyss en lockdown på en skola, vilket betyder att man låser alla dörrar och vi trodde att det var liksom en, så här, en övning bara, men det var absolut inte det. Så vi blev typ ganska rädda. Men det var någon som hade typ flytt från ett fängelse som var lös, men det är okej nu. Så då började vi sitta så här helt tysta, inte hålla på med mobilen eller något. Det var en upplevelse. Jag tycker ändå att det är fint organiserat här. Det är lite så här, lite sexat. Brandalarm och tystis. Det är bad. Sweden represent. Här har alltså en bild på mig när jag borstar mina tänder. Bredvid ordet välkommen. Det är så här, alla språk, välkommen på alla språk som man har öppet och center på folkskolan. Min värdmamma tog den här bilden och bara, ah, men den är bara till min kontaktbild på Facebook. Och så satte jag upp den här, jättekul. Fotbollsplanen och tar precis innan cheer här är Carson precis innan cheerlektionen och vi ska ta massa bilder för årsboken så vi har våra cheerleading uniformer på oss. Okej, så cheerleading-lektionen är klar nu och klockan är 6:10, kvart över sex typ. Och jag fick skjuts hem av hon som ni såg i förra klippet, Tienda. Och dagarna blir väldigt långa när man håller på med sport för att träningarna är 2 timmar. Vi har 3 gånger i veckan. Men det är så värt det, det är så roligt. Jag älskar alla i cheerleading-laget verkligen. Så jag är i skolan från ungefär 7:20 till 6. Men det här var min skoldag. Hoppas ni enjoy. Nu börjar man snacka engelska efter 2 veckor också. Hoppas att ni gillade det. Så ses vi. Hejdå!